Stefan Törnqvists chock efter upptäckten med hustrun Caroline, var kom det ifrån? Stefan kunde inte tro sina ögon. För 15 år sedan slog TV4-stjärnan Stefan Törnqvist sina påsar ihop med sin Caroline, och resten är historia. För om det är någon som vet hur man kärleksgillar sin hustru så är det ju Stefan. Och nu har han gjort det igen. Han har blivit så imponerad av sin frus senaste upptåg att han knappt tror sina ögon. Stefan Törnqvists chock med hustrun Caroline. I ett inlägg på Instagram berättar Stefan att han blivit överraskad av sin fru Moroten, hans smeknamn på frun Caroline. Hon befinner sig i Florida med sonen Robert och hans familj, men det är inte bara sol och bad på schemat. Plötsligt får jag rapport om att hon deltagit i något kalkonlopp i Naples och sprang 5 km på strax över 30 minuter, skriver Stefan på Instagram. Han är uppenbart chockad över hennes insats. Var kom det ifrån? Frågetecken. Snacka om imponerande. Och känner du igen Stefans fru på den här bilden är det inte särskilt konstigt. Hon har nämligen dykt upp i Nyhetsmorgon flera gånger, precis som sin make. Då i egenskap av familjerättsjurist, som guidat tittarna genom den knepiga juridiska djungeln. Stefan Törnqvist avslöjar sanningen bakom smeknamnet på hustrun. För den som följt Stefan ett tag, är hans smeknamn på Caroline inget nytt. Men få vet vartifrån det kommer, och vissa blir rejält förvirrade. I det senaste inlägget ventilerar en följare sin oro. Men Stefo... Varför kallar du din käresta för Moroten? Då rättar han ut alla frågetecken en gång för alla. Caroline kallas för Caro, och heter Törnqvist i efternamn. Det blir alltså Caro T, Karot, Moroten. Och tur var väl det. Det visar sig att det finns folk som tror att ursprunget till smeknamnet är något annat. Trodde det var för solbrännan, kommenterar en följare.